Hjärtligt välkommen till del 4. Vi ber om väckelse, men frågan är, önskar du bli ett av Jesus bönesvar? Vi ber om väckelse. Vi ber för det förlorade. Men är vi redo att själva ta det steg som behövs för att nå den väckelse som Jesus har visat? Önskar du bli ett av Jesus bönesvar? Jesus bar, Johannes 17:20-24. Men jag ber, inte bara för dem, utan också för alla som börjar tro på mig genom deras ord. Det är vi, kära syskon. Han bar för dig och för mig. Jag ber att de alla ska bli ett, som du, Fader, är i mig och jag i dig. Låt dem vara i oss så att världen kan tro att du har sänt mig. Ser du, världen kan bara tro på Jesus när vi blir ett. Vi erbjuder oss. Du är välkommen hos oss och vi kommer gärna på besök. Vi ber om väckelse och vi önskar att bli ett bönesvar. Så att Jesus kan förverkliga sig och sina välsignelser. Den härlighet du gav mig, den har jag gett till dem. För att de ska bli ett, så som vi är ett. Jag i dem och du i mig. Så att deras enhet blir fullkomlig. Kära syskon, ni som är kvar i hela Norrland. Här finns en hopp. Här finns härlighet. När vi blir en enhet. Det är början av något nytt. Då ska världen förstå att du har sänt mig. Och att du älskar dem. Så som du har älskat mig. Fader, jag vill att det som du har gett mig. Ska vara med mig där jag är. Så att de kan se den härlighet du gav mig, eftersom du älskade mig redan innan världen skapades. Ser du att Jesus säger, när vi syskon på en ort, eller här i Norrland, lever gemenskap, när vi bryter dessa gränser, organisationsgränser, kanske traditionsgränser, Jesus gör oss ett. Då är väckelsen möjligt. Då kan människor se. Tänk, i alla dessa år var det strid mellan olika församlingar. Och de andra vågar inte att komma till församlingar. De vill inte bli blandat upp i dessa stridigheter. De vill inte bli uvän med grannen och med kompisen som tillhör olika församlingar. Men tänk att de blir ett. Tänk att dessa människor ser hur de älskar varandra. Då kan de gå till möten. Ser du hur viktigt det är att vi lever gemenskap? Ser du hur betydningsfull denna enhet hos det troende är för Jesus? Förstår du förutsättningarna för att människorna ska kunna komma till tro på Jesus? Förstår du vad huvudorsaken är, varför människorna på din ort inte är intresserade av vår tro? Hur har förhållandena varit de senaste decennierna i Skandinavien? På vissa ställen fanns det två församlingar. Jag har varit i byar där fem eller ännu fler församlingar funnits, men som inte hade något med varandra att göra. De icke-troende blev inviterade från alla håll och kanter. Men vad skulle de göra? Om de gick till en av kyrkorna så blev en vän förnärmad. Och gick de till en annan kyrka så blev en granne förnärmad. Eftersom alla församlingarna var emot varandra. Alla hade den inställningen. Kom till oss för vi har sanningen. Om man ville förbli vän med alla, så var det alltså bäst att inte gå till någon församling. Ser ni problemet? Därför finns det en viss logik hos de icke-troende.
Om alla har samma Bibel, men det kan inte enas. Då måste Bibeln vara så komplicerad att man kan tolka den si eller så. Då verkar det inte vara förnuftigt att läsa Bibeln. Ser du? Detta är logik. Detta är resultatet av splittringarna. De icke-troende läser inte Bibeln längre och går inte heller på några kristna samlingar. Jag har evangeliserat på gatorna i Tjeckien, och nu pass på, kära vän. Och i Slovakien under 10 års tid gett ut litteratur och bjudit in folk till kvällsmöten. Vi räknade upp till 1000-tals gäster på dessa möten. Här i Skandinavien kommer ingen. Vet du vad orsaken är? I Tjeckien och i Slovakien blev alla teologiska studenter tvungna ifrån staten att gå på en och samma teologiska fakultet för att studera. Det var under kommunismus. Det betyder att pastorerna i alla de olika församlingarna och kyrkorna hade lärt känna varandra under studietiden. Nu kom de tillsammans. Jag var över 100 olika städer i dessa länder, och mycket ofta evangeliserade vi alla tillsammans på de olika orterna. Kan du tänka dig något sånt? Denna enhet upplevde jag vara till en stor välsignelse. Här i Skandinavien däremot har kyrkorna motarbetat varandra och på så sätt hållit besökarna borta. Dragningskraften till församlingarna är sedan lång tid tillbaka på nullpunkten. Det är tyvärr så. Varje religion är intressant idag. Även helande möten genom andar och häxor. Men de flesta vill inte ha något med Kristus eller de kristna att göra. Detta är ett resultat av splittringarna. I Tjeckien kan lutheraner, metodister, baptister, pingstvänner och adventister evangelisera tillsammans. När vi hade ett sådant fint samarbete så visste jag oftast inte vem som hörde till vilken kyrka. Så nära var våra samarbetsprogram och vänskapsförhållanden. Genom detta attraherades de icke-troende och vi alla lärde av varandra. Många har en falsk övertygelse. De menar att i den kristna livet handlar det om att ha rätt. Teologiskt, teoretiskt, dogmatiskt. Därför handlar det om att göra rätt. När någon blivit gripen av Jesus, då är den personen din andliga bruder. Vare sig det passar dig eller inte. De flesta kristna i Norden har vant sig vid att det finns splittringar mellan samfunden. Det har blivit något helt normalt för oss. Men Gud har inte anpassat sig till detta. Guds ande har inte slutat att försöka få till stånd en enhet och främja den bland de kristna. Jesus bön om enhet står fast i alla tider. Han ber ja inte för sina lärjungar, men för dem som kom till tro. För oss ber han. Finna denna tanke gehör hos dig. Önskar du bli ett av Jesus bönesvar? Eller vågar du, ursäkta när jag är så tydlig, vågar du att avvisa en person som tror på Jesus? Vågar du? Jag vågar inte. Tvärt emot. Guds ande och kärlek driver oss att söka gemenskap och enhet. Jesus säger att när vi behandlar andra människor så behandlar vi honom. Det vi har gjort mot andra, det har vi gjort mot honom.
Tänk att du avvisar en person och Kristus är i honom. Tänk att Gud kallar människor hit till Norrland som ska tjäna här, som ska hjälpa till väckelse evangelisering. Och vi avvisar dem bara på grund av att de inte tillhör vårt organisation. Så gjorde de också med Jesus när han kom. Kära vänner, låt oss inte göra samma fel igen. När någon blivit gripen av Jesus, då är den personen din andliga bruder, vare sig det passar dig eller inte. De flesta kristna i Norden har vant sig vid att det finns splittringar mellan samfunden. Det har blivit något helt normalt för oss, men Gud har inte anpassat sig till detta. Sedan årtionden tillbaka motarbetar vi denna enhet. I och med det motarbetar vi också Guds ande på många orter. Vi anser till och med att Gud är stolt över vårt agerande. Hundratals församlingar har redan dött ut. Om vi inte vaknar upp kommer detta att fortsätta. Vilket missionsprojekt har Jesus? Kanske vi söker efter ett missionsprojekt. Hur ska vi nå människor här i Norrland? Jesus har endast ett missionsprojekt. En levande församling som är medveten om Jesu närvaro. Vår enhet är ett tecken på att vårt förhållande till Kristus är äkta. Det finns inget som har så stor dragningskraft som en levande församling som lever i enhet och kärlek med Kristus i centrum. Det motsatta gäller också. Våra splittringar och uppdelningar tar bort attraktionen i evangeliet och gör det svårt att tro på det. Vi kan anstränga oss hur mycket som helst, men inget kan ersätta avsaknanden av enhet bland de kristna. Tänk, jag stod i Lycksele på torget och har förkynt Guds ord. Plötsligt kom några syskon ifrån en annan församling och avbröt mig mitt i min predikan. Kallade mig en sekt. Vad gör du här? Bara för att de visste inte vem jag är. Jag tillhörde inte deras församling. Folkens, hur galen är det? Vilket bild visar vi i samhället när vi strider mot varandra? Tänk på detta, antingen förenas vi i Kristus eller så tar allt annat över som har potential att separera oss. De bästa sanningarna i Bibeln kommer då att leda till splittring. När vi inte kan erkänna och acceptera att Jesus bor i andra kristnas hjärtan. Naturligtvis vet jag utifrån Bibeln och av egen erfarenhet att det inte är möjligt att ha andlig gemenskap med alla troende människor. Framför allt inte med sådana som själva påstår sig vara kristna. Det finns tusentals olika fall. Den ekumeniska rörelsen, och nu försikt, den ekumeniska rörelsen accepterar ofta enheten på bekostnad av sanningen. På dessa platser spelar det överhuvudtaget ingen roll om man tror på Jesus eller inte. Jag säger nej tack till att samarbeta med människor som inte är på nyfödda kristna. Jag känner till en församling där 30 medlemmar inte längre kommer till gudstjänsten på grund av en man som är lagisk och sekterisk. Hans egna barn säger att de inte går till gudstjänsten när deras far går dit. En del församlingar har fallit sönder på grund av att enstaka medlemmar påtvingar andra sina egna fanatiska idéer. Det är uppenbart
att vi ska undvika sektiriska människor. Bibeln varnar oss för falska profeter, irrläror och sekter. Just därför behöver vi andliga människor med ryggrad, med kunskap. Svaga trossyskon behöver skydd och stöd. Det får inte vara så att vargar i fårakläder tar sig in i församlingarna och gör vad de vill. Jag har i tankarna att skriva ytterligare en bok med titeln Väckelse börjar under matten. Och jag kan säga till dig, i de sista 20-25 åren har jag besökt många församlingar i Norge, i Sverige, Tjeckien, Slovakien, Tyskland, men låt oss få bli här i Norden. Jag har hört och upplevt hemska saker. Jag har varit på festivaler ute på torget. Människor har anförtrott mig upplevelser med kyrkor, med kristna, som är hemsk. Vi kan inte se bort ifrån dessa saker som har hänt i våra församlingar och händer. Börjelsen, alltså väckelsen, börjar under mattan. Jag har nämligen träffat så många kristna som har blivit skadade och förbittrade på grund av att de blivit misshandlade av andra, så kallade kristna. Det har gått så långt att de även utnyttjat barn sexuellt, och detta trots att de varit pastorer och äldste i församlingen. Det har också förekommit manipulation, kontroll och maktmissbruk. Folkens, och det som händer här angående pengar, i Norge till exempel, en tv-kanal, andra, det är så otroligt, jag fattar inte det här. Om vi tittar bort och är för fega att nämna synden vid dess rätta namn, blir skadan ännu större. Just därför måste vi vara i stånd att kunna skilja mellan äkta kristna och namnkristna. Mellan de som utnyttjar oss bara och de som välsignar oss. Det är konstigt, folkens. Jag ser att vi uppskattar de människor som utnyttjar oss. Som pressar ut våra pengar, som manipulerar oss. Som lovar väckelse och alltihop försvinner med våra pengar. Men de som verkligen vill tjäna, som är sänd ifrån Gud, avvisar vi. Försikt, kära syster. Vi måste få öppnade ögon igen. Den ställning vi har i kyrkan säger ingenting om huruvida någon är verkligt troende eller inte. Jag har träffat präster och pastorer i alla kyrkor som varit icke-troende. Jag har också träffat många människor som har fastnat i sin tradition. Också religion kan revoltera emot Guds sanning och vilja. Såklart har jag också mött fantastiska syskon och pastorer, äldste i andra församlingar. Det finns inte bara traditionell förvirring, utan också moderna förvirringar. Idag passar många in på den kategori som beskrivs i Matteus. Ni vet att Matteus 7, vers 20 tar Jesus upp att han säger, ni kan känna igen dem på deras frukt. Inte alla som säger, Herre, Herre, ska komma in i himlens rike. Och Jesus säger, många kom då och påstår, har vi inte drivit ut demoner, har vi inte profeterat, har vi inte gjort stora gärningar i ditt namn? Men Jesus säger, gå bort ifrån mig, ni laglösa. Jag har ingenting att göra med er. Jag känner inte till er. Simon var en sådan man. Han bekände sig till den kristna tron. Han lät sig döpas. Och ville ha mer av den helige ande. Men då kom Petrus med ett chockerande påstående. Både du och dina pengar ska gå förlorade om du tror att man kan köpa Guds gåva. Du har ingen rätt till det här, för ditt hjärta är inte rättsinnigt inför Gud. Och han kallar honom till omvändelse.
Ser du, här är en man. Det står i Bibeln att han trodde på namnet Jesus. Han blev döpt. Han håller sig till församlingen. Han blev med ifrån Guds ande. Men Petrus ser klart att den här man, han är inte omvänd. Han är en syndare. Det handlar om pengar för honom och makt. Och vet ni, jag har mött så pass många predikanter uppe i Norr som passar precis i detta Thomas, i detta Simon-kategori. Man pratar om väckelse, man pratar om Jesus, man pratar om stora ting och saker. Men det är bara begär efter pengar, efter makt, efter anseende. När det gällde Simon handlade det om hans föreställning om sig själv. Han önskade anseende, makt och kontroll. Jag har träffat predikanter som passar i denna kategori. De kan ropa högt om väckelse, helande och under. Men de kan inte se Kristus i deras väsen, karaktär eller moral. Det vi behöver är en ny rörelse som älskar och strävar efter helgelse. En älskande och tjänande rörelse och inte en härskande och manipulerande sådan. Jag kan därför säga till dig innan jag går vidare till nästa del. Vi hos Himmelhäng, vi pratar inte om pengar. Vi säljer ingenting. Jag har skrivit några böcker. Vi säljer dem inte. Du kan få alla böcker gratis. Också våra tjänster. Vi säger inte när du kommer på besök så kostar det så mycket. Nej, vi erbjuder vårt hjälp. Vi ifrån Himmelhäng, vi gör allt gratis. Såklart är det så att vi lever ifrån gåvor. Vi renoverar just nu en gård för att bygga upp en hjälpstation, ett behandlingshem. Vi vill börja med en bibelskola. Vi driver evangelisering. Det kostar. Jag har ansökt tillstånd för evangelisering i alla kommuner i inlandet. Det har kostat mig 5000 kronor nu. Allt kostar. Du kan stötta våra tjänster. Men vi gör allt gratis. Jag hoppas du förstår hur jag menar. Jesus sa, också i Bibeln står det klart. Ni har fått allt gratis, ni ska ge allt gratis. Jag tycker det är hemskt att vi pratar så mycket om pengar idag. Ge en gåva, ge en gåva, ge en gåva. Vi behöver också gåvor, men man kan inte göra så. Så du ska veta. Det vi erbjuder till små församlingar, till stor församlingar. Inte vara bekymrad. Vi kom och stöttar er. Det är ett privilegium för oss till att komma närmare, få gemenskap, vi kan be tillsammans, söka Guds vilja tillsammans och vi gör det inte för att få pengar. Så inte vara rätt att inbjuda oss när du tänker, vårt kassa är tom, vi kan inte betala det här, det är inte lönt att köra till oss, vi är ju bara 3 eller 4 stycken. Det är inte sant. När ni är 2 eller 3 så är ni en levande församling och det är värt att investera i en levande församling. Så jag hoppas du är med i del nummer 5 som handlar om väckelse och väckelse som går i en fel riktning. Det finns också här uppe.